ni ska få den nakna fakta som jag tror. Jag var frånskild och detsamma var min bror. Med hans första fru jag gifte mig i mars, men jag blev pappa mitt i juni, gubevars. Håll nu tråden klar, alltså jag blev far. Jag tyckte mellantiden var en smul för kort, så jag tog barnmorskan med mig och reste bort. Lyckliga vi var till kvällen när vi reste upp till fjällen, där det hände någonting som grep mig hårt. För en dag när vi på skidfärd oss begett, så försvann hon från mig helt oförberett. Med en direktör från Skåne som har korvfabrik och måne, jag får sorgsen hem till frugan nummer ett. Hon var redan redo för ett nästa skift. Med en löjtnant ifrån Frosa var hon gift. Under tiden hade så min kära bror gått i brudstol med min första hustrus mor. Följ nu noga med, så ska ni få se. Se med min svärmor höll min bror ej länge ut, så det blev hon och jag som gifte oss till slut. Strax min bror blev glad och yster, gifte sig med hennes syster. De har fått en son som de har kallat Knut. Om man räknar efter så har bror min nu blivit svåger till sin allra sista fru. Han blir farbror till sin faster, gamla fröken Alabaster, som blir syssling till de båda unga tu. När min andra svärfar sen blev enkeman, med min äldsta dotter strax det gifte han. Efter vad man funnit hemma i Kungälv, så har min svärfar nu blivit svärson till sig själv. Tanken i min knopp rusar i galopp, för det är också räknat ut att nu jag har blivit farbror till mig själv på gamla dar. Och min morbror köpman Månsson, han har blivit sin egen sonson, och min äldsta son har blivit sin egen far. Jag har blivit farfar till min mosters mor, och dessutom är jag morfar till min bror. Märkligt falla ödets lotter, tänk nu har min egen dotter varit svärmor till sin pappa sen i fjol.